Det var en hårt pressad finansminister som gick promenaden upp mot riksdagshuset med årets höstbudget under armen. Journalisterna vill ha svar på många frågor, bland annat hur hon som socialdemokratisk finansminister kan lägga fram en budget som så tydligt gynnar män och höginkomsttagare. Ja, det är klart att det är ingenting som vi socialdemokrater skulle hitta på egen hand och avskaffa värnskatten, men samtidigt finns det många reformer i den här budgeten som stärker välfärden, stärker ekonomin för våra pensionärer, och det gör ju att vi kan ju stå upp för helheten. Det är väldigt tydligt att det här är fyra partier som inte har haft Sveriges bästa för sina ögon. Man har inte tittat ut över Sverige och sett vilka behov finns det. Istället har man tittat ner i sin 73-punktslista och kryssat av sina önskningar. Det blir väldigt spretigt överlag, och det är väldigt många konstiga prioriteringar. Miljöpartiets friår, Socialdemokraternas familjevecka, Centerpartiets ingångsavdrag, och sen ska man ta bort värnskatten för de som tjänar väldigt mycket på toppen av det. Värnskatten som berör de som har allra högst inkomst är alltså avskaffad i regeringens budget. Och Magdalena Andersson var tydlig med att det knappast är en socialdemokratisk idé utan en frukt av förhandlingarna med Liberalerna och Centern. Ja, självklart är det ingenting som vi socialdemokrater hade infört på egen hand. Det var en förutsättning för det här samarbetet, och vi hade aldrig gått med på det om vi inte också hade fått med en lång rad socialdemokratiska reformer. Och hade vi heller inte gått med på det, tror jag hade suttit och förhandlat fortfarande, och Sverige hade fortfarande inte haft en regering. Det hade inte heller varit bra. Det är ju Centerpartiet och Liberalerna som har en fördelaktig position i förhandlingen. Och Socialdemokraterna har fått vika ner sig på väldigt många för partiets centrala punkter. Och jag tror att det är många socialdemokrater idag som frågar sig och kliar sig i huvudet och undrar hur det gick till. Hur blev det så här? I budgeten ligger skattesänkningar på totalt 16 miljarder kronor, varav det är de högavlönade som får mest, bland annat genom just den slopade värnskatten. Samtidigt höjs även skatten med 2,3 miljarder genom en skatt på plastpåsar och en avfallsförbränningsskatt. Budgeten ger också kommunerna 8 miljarder kronor mer 2020 för att klara av att upprätthålla nivån i vård, skola och omsorg. Jag tror att de känner att det är tillräckligt mycket pengar? Jag har aldrig hört en kommunpolitiker tycka att de får tillräckligt mycket pengar. Så vad blir ditt svar? Nej, det kommer de säkert säga att de inte gör. Men sen, jag delar uppfattningen att kommuner kommer att behöva fortsatt till ökning av resurserna. Det är för att behoven växer när de som är 40-talisterna, stora kullar, nu börjar komma upp i den åldern att de behöver äldreomsorg. Och det föds också många barn.